Men det kanske är dumt att prova, för kanske hon känner lukten. Uff, nej, jag är nervös. Jag fan, den här var en jävla låga på den här. Och så, om jag ber Mia ha ficklampan här, så sätter den här så tar tag i den. Mia, kan du hålla ficklampan? Ja, nej. Det är därför man har någon som gör sånt här åt den. Ja, men lys bara. Jesper, titta hur mycket det är. Det är 5000 sladdar. Ja. Är du elektriker? Mm, idag är det. Ja. Varför kan du inte bara ringa någon som kan där? Du kommer bli electrocuted liksom. Håll den här bara här nu. Ja, men kolla hur många jävla... Nej, men kolla hur många trådar det är där. Men det är hur mycket sladdar som helst. Lys här. Ah! Vad fan? Nej, nu, jag skiter i dig nu. Du är så jävla dum. Vad var det där? Och jag vet, antingen om det där var ett skämt, då kan du dra åt helvete. För det är inte kul. Det är inte kul. Men på riktigt, det är inte kul. Jag är så trött på dig. När tycker du att du går för långt? I love you too. Andas. Jag får ju faktiskt lite tuppjock på dig i dina pranks ibland. Jag tycker att det går lite över gränsen. För, och speciellt om man ska göra så att han gör illa sig eller det är något farligt. För du har gjort illa dig väldigt många gånger. Och där, titta. Titta, det där är inte okej. Ja, men speciellt... Nej, men jag ska låtsas också att jag halvdör eller något sånt här. Ska bara, ja, men det är någonting med skrämma som är väldigt roligt. Jag vet inte vad det är. Det är något i din släkt skulle jag vilja säga. Du och dina syrror har illa dig. Du är väldigt roligt att skrämma. Ja.